Det här är Tesla Model S Plaid. Och Elon Musk har ju sagt att all input is error. Vilket är ett fint engelskt begrepp. Men på svenska betyder att all, som användare, varje gång man måste göra någonting med händerna, som en mjukvara kanske, detta, så är det en brist i systemet. Och var det inte så att Tesla var först med att ta bort startknappen? Var det inte så, Felix? Jo. Jo, de tog bort startknappen. Och det är liksom högsta mode idag när det kommer till elbilar. Du vet, MG, Polestar, alla ryker den. Och här i Model S Plaid har man ju tagit det ett varv till. Ni ser här, kolla. Finns ju liksom inga, finns inga spakar längre. Utan man har flyttat allting här till ratten. Vi ska snacka lite mer om ratten. Men nu då, precis mumsa i oss lite hamburgare, drick lite kaffe. Och nu ska den helt enkelt förstå att vi körde in. Vi ska inte behöva lägga i backen när vi startar bilen. Utan den ska förstå att, ah, Glenn vill backa. Så ja. Då startar den. Kolla! Kolla. Ja, men vi backar då. Bara för att visa. Och utan att backa in honom. Så. Jag hade faktiskt inte testat det innan. Om jag händer, vad händer nu om jag stannar då? Okej, och då måste jag lägga in framåt. Då gör man, kolla, det finns ju ingen sån där. Då man får bara... Så. Ja, jag tycker ändå att det är en filosofi som funkar ganska bra. Det låter ju knäppt att ta bort varenda spak som finns. Men bevisligen kan ju mjukvara lösa det. Nu har vi kört i en timme ungefär med den här bilen. Och man ska väl ändå kommentera den här ratten. Joke. Är det inte joke? Joke. Joke-ratt. Är det lika bra som en vanlig ratt? Eller är det bättre? Eller är det sämre? Alltså så här. Nu har jag kört bil i 20 år. Så det sitter ju liksom i ryggraden att när jag blinkar så blinkar jag så. Nu sitter den där istället. Ser ni här? Kommer där. Så varje gång jag blinkar så kommer min arm bara göra så. Eller om jag ska slå på vindrutetorkarna. Ja, då trycker man där istället. Och till en början, första timmen, så tyckte jag att bara, man stör sig på det där. Men när man lär sig så är funktionen klockren. Den är ju verkligen det. Tesla är ju experter på det där. Att hitta nya funktioner. Det är helt enkelt bara att vänja sig vid dem. Men en sak som jag inte vänjer mig vid, det är ändå den här ratten. Jag tycker faktiskt inte att den är lika bra som en vanlig ratt. Alltså när man sitter och kör på motvägen, då är det inga problem. Men nu kommer hon att gå där. Men ni ska få se här. Vet, när man ska göra en riktig svängning här, så då finns man liksom, man tappar lite så och så släpper man den så. Det är inte riktigt bra. Men det är en kul gimmick och man ser ju bra framåt. Det ska man ge dem. Men det är liksom ingen F1-bil här. Ja, det var det. Så, du, vad ska vi åka förresten? Du ska köra förresten.